Men den mest magiska chefen, det är den som kan få dig att gå dit han går och vilja, och helst vill du springa före för att du får sånt hjärta för det. Och den chefen, han är expert på att skapa The Angels Cocktail. Och den består av serotonin, dopamin, endorfin och oxytocin. Och tyvärr, som flesta i ledarskapsroller, de skapar något som vi kallar The Devil's Cocktail. Och vad är bästa Devil's Cocktail? Ja, det är precis tvärtom. Det är stora doser av kortisol och testosteron som gör dig stressad, du mår inte bra av det. Och en sak, det är att den vanligaste orsaken till sjukskrivning i Sverige idag, enligt Försäkringskassan, är stress.